move on to. Alright, so, oh, alright, got some. Looking like it's gonna be Snake versus Falco up here. Smash me. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Ja, men vänta, vilken dokument jag pratar om? Det kommer en robot. Ja, det är väl ett skitval. Nej. Eller, ja, jag fattar inte vilken dokument som vi var inne på. Nej, det kommer inte det dokumentet. Det kommer igenom bra. Ja, 64 står vi här också. 64 står. Det är som smash 4. Okej, då kommer det 4. Okay. Three, two, one, go! Anyways, alright, so into the first game here, we have Snake versus Mewtwo, Thunder versus Petty. Let's see how this goes. This is Pokemon Stadium, which is very neutral stage around. Petty moving around with some flowing. Alright. I know Sonry is somewhat well-versed in playing Fire Jump. I have no clue how good Petty is, though. All I know is this Falco is kind of meh in melee. No disrespect meh, but it is kind of meh. So far, there are not particularly many interactions. A lot of floating around, and he managed to ride into the mine. Oh. Alright, he's reloading. Petty's not doing anything about it. Okay, he got him asleep. He didn't stick, fails to sticky. To be perfectly honest, he should have just gone for like a flip or something. I think he would have killed. Alright, and then back throw into the mine, and he also used the sticky to blow him, dismembering, and he blows himself up. God damn it, Sonya. Back throw to fail technical if I jump back. Oh my god. Failed his punish. Unfortunate. Jag tror att vi fuckat upp. Jag tror inte att vi har varken nytt set eller ditt ert första gaming-spel. Vi har varken ert första set eller mitt första set eller ert första gaming-spel. För hitbox har jag för mig. Vi har inte ställt in att de skulle sätta en bomb. Ja,
toppen ifrån. Eller att vi är på Twitch. Va? Ja, men då är det inga problem om vi faktiskt är på Twitch. Jag menar bara att jag menar det är så länge vi inte är partners så spelar det ingen roll. Men vi kan byta över till Hitbox efter ert sätt så byter vi till Hitbox. Jag har också sett till så att det faktiskt spelar. För det här ändrar faktiskt att ni problem inte är någon existerar längre. För jag tror att vi inte skulle få ha vodsen överhuvudtaget för att jag tror att vi var på Hitbox utan att ha i det. Men nu har jag ändrat också så att det... Jag tänker också faktiskt göra så här. Jag tänker hämta min hårddisk. Jag tänker dra igång inspelning via OBS Studio och även sno ett 40. Game!